Skammen är namnet på Ingmar Bergmans nya film. Den handlar om två människor som bryts ner av sina upplevelser under ett stormaktskrig. Ramen är vidare, mer utåtvänd än man är van vid i Bergmans senaste filmer. Den här filmen har en kontakt med den yttre verkligheten som åtminstone jag upplever som mycket stimulerande. Skammen kommer att bli uppmärksammad på ett annat sätt än de flesta andra Bergman-filmer. Dels därför att den som berättelse är enklare och rakare än dem. Men framförallt därför att många kommer att kunna identifiera sig med de två människorna i kriget. Med all sannolikhet så kommer Skammen att väcka diskussion också. För den skildrar människor i ett modernt stormaktskrig som inte tar politisk ståndpunkt. Och det gör inte filmen heller. Till och med den motståndsrörelse som finns med i filmen behandlas med samma distans och misstroende som de två krigförande parterna. Den enda ställning som filmen och Bergman tar är för de icke-stridande, hjälplösa vardagsmänniskorna. Innan du vet ordet av så är du tillbaka här igen. Hur mycket ska du ha på flaskorna? Ja, ni ska få den för en tia. Nej. Ja, ni skulle ha fått den gratis om det inte var det att jag behöver pengar. Jag behöver faktiskt lite pengar att ge till fru Prins. Tack så mycket. Tack. Det var enormt. Jag ska se till mina saker här borta. Vi ska faktiskt kunna en färgeris. Ja, det är så att jag har lite ont i en fot. Jag har faktiskt ganska ont i en fot. Jag undrar, tar de hänsyn till en sån sak som en fot? Jag menar, man kanske kan få någon administrativ uppgift eller något. Jo, det är bra. Det ska du ta. Nej, vill de inte ha dem kanske? Jag har klart det som det. Ja, jag menar, huvudsaken är att man har visat sin goda vilja. Att man inte kommer springande med en massa läkarintyg och sådär. Nej, men det måste du tala om för du kanske slipper helt. Ja. Se snart. Ja. Hej då, tack så mycket. Hej. Vi ses snart igen. Mm. Hoppas det. Ja. Hej. Tack så bra. Hej då. Vad är det som har gjort att du har valt just den här scenen med Hasse Alfredson i? Ja, det blev på det sättet. Jag tyckte det att de här människorna innan det stora kriget brakade lös över dem så skulle de komma till någon plats där tiden hade stannat och där alla de sköra och spröda och onyttiga, onödiga ting som människor omger sig med fanns samlade, och att mitt i den där samlingen av alla de här små tingena, de här tingena, så skulle det finnas en alldeles spröd och alldeles onyttig och alldeles skräckslagen människa. Så man hade en känsla av att nu var det den människans och alla de tingenas sista ögonblick på jorden. Så det är liksom det som har varit själva utgångspunkten till den scenen. Alfredsson är ju väldigt klart utifrån iakttagen, objektivt iakttagen. Men annars är det ju så att efter varje timme framförallt så kritiserades du framförallt därför att den filmen skulle vara för subjektiv, för självupptagen, handla för mycket om konstnärens eget romantiska jag. Hur har du själv sett på den kritiken? Ja, jag uppfattar den som dogmatisk, alltså att jag tycker att en konstnär, så länge han uppfattar sig själv som sann, så har han rätt att hålla på och göra vad han vill, därför att en utomstående kan ändå inte avgöra vad en konstnär har rätt att göra, för det är någon sorts, upplever jag som någon sorts likriktning eller åsiktsförtryck. Det blir ganska ruskigt om vi ska komma fram till att somligt får man göra och annat får man inte göra. Och att somligt är fult och annat är ute och något är inne. Upplever du det här engagemangskravet som en slags åsiktsterror? Nej, jag tycker det att jag säger som en gammal polsk dirigent som jag älskade mycket, som heter Paul Kletski. Han repeterade med sina musiker och for rätt häftigt fram, och sen så sa han gång på gång till dem någonting som jag tycker var ganska underbart. Han skrek åt dem, di quelque chose, säg någonting. Och det tycker jag är det enda som är väsentligt. Så är det att konstnärerna ska ha något att säga.
Annars kan de låta bli. Och i och med att de har någonting att säga, i och med att de har någonting på hjärtat, i och med att de vill meddela sig på ett eller annat sätt, så har de rättighet att göra det. Och sen, om det är ett etiskt engagemang eller ett politiskt engagemang eller båda dera eller ett religiöst eller vad du vill, eller sexuellt, så är det den konstnärens ensak. Vad är engagemanget i Skammen? Engagemanget i Skammen är kolossalt subjektivt, trots att filmen ser kolossalt objektiv ut. Nu vill jag bara säga det att jag har väldigt svårt att kommentera en film som jag själv har gjort och som jag har hållit på med nu i ett år. Och som jag har alldeles in på näsan. Va? Men ursprungliga tanken med Skammen, när jag började syssla med... Ja, hur fick du själva uppslaget? Jo, det var väl på det sättet att jag ända sedan ungdomsåren, när man började... Vi hör ju till den där generationen som... Där de här ohyggligheterna som hände i Nazi-Tyskland långsamt avslöjades för oss. Och hela vår världsbild ändrades ju på ett alldeles makabert och fruktansvärt sätt. Och ända från den tiden så har jag tänkt på den här problemställningen. Hur pass heroisk skulle jag själv vara i en situation där jag riskerar att utsättas för fysiskt eller och psykiskt övervåld. Alltså det är en tankegång som har plågat mig obeskrivligt. Och vilka möjligheter, vilka resurser har jag att sätta mig emot? Vad kan jag göra? Hur skulle jag handla? Men var det som löste ut Skammen just nu? Jo, det var egentligen en annan sak. Det var en journalbild ur någon av alla dessa Vietnamfilmer. Det var något franskt reportage, tror jag. Där man såg någon fantastiskt egendomlig och bedrövlig scen. Det var en gubbe och en gumma som gick med en ko. Alltså en bonde och en bondkvinna som gick med en ko. Och sen så plötsligt så... satte en helikopter som stod på marken igång och började dundra, och soldater sprang upp i den. Och kon slet sig och gumman rusade efter kon, och den här helikoptern lyfte sig och lyfte sig och lyfte sig. Och den här gubben stod kvar fullständigt handfallen, fullständigt förvirrad och förtvivlad. Och på något sätt så, mer än alla de ohyggligheter som man har sett, så upplevde jag där tredje mans misär när allting brakade loss över huvudet på dem. Och det var egentligen, den lilla bilden var egentligen hela den utlösande faktorn för Skammen. Och sedan alltså kom då hela det här till, det här komplexet som jag har gått och burit på alla år. Hur skulle jag själv bete mig? Och då... gjorde jag på det sättet att jag tog ett musikerpar, ett konstnärspar som hade blivit kastade ut ur sin vanliga vardagliga profession, men som hade lyckats eskapera till den här ön. Och sedan placerade jag dem i olika situationer som jag själv skulle kunna tänka mig att jag kunde hamna i. Och sen undersökte jag hur jag själv skulle kunna göra eller handla i sådana situationer. Och så fick de handla efter det. Indirekt någonstans så är det här fallet en film som är mer eller mindre indirekt inspirerad av kriget i Vietnam. Ja. Samtidigt handlar den alltså om dessa två alldeles opolitiska personer. Ja, just det. Som inte har några sympatier varken för den ena eller för den andra sidan. Nej, de vet ingenting, de förstår ingenting. Alltså de har inte tillräcklig information, och det har pågått så länge, det här inbördeskriget, och parterna talar samma språk, så att de fattar inte vad det längre vad det rör sig om. Alltså, jag avbröt det nu. Speglar det här på något sätt din egen reaktion inför det som händer i världen? Ja, det kan man säga. Alltså, jag har väldigt svårt själv för att...
vara politiskt engagerad. Jag vet inte något parti som är för rädda och skräckslagna människor som upplever skymningsperioden, att den liksom har börjat och att planet definitivt sluttar utför. Jag kan inte engagera mig egentligen i någon politisk aktivitet, och det är naturligtvis också det dilemmat som den här filmen handlar om. Filmen handlar väl också om en brist på konstnärlig tillförsikt, eller hur? Den konst som de utövar, den slår sönder. Ja, alltså det, konstens betydelse har ju i så oerhört hög grad spelat ut sin roll i och med att andra media har kommit in som information och som opinionsbildare, så har konsten ju deklasserats, kan man säga, och det ska vi se alldeles klart. Men vad finns kvar för den som liksom dig sysslar med konst, lever för konst? Ja, det finns kvar. Jag skulle vilja säga på det sättet att det finns någon sorts föreställning om att man trots allt vill fortsätta för att påminna människorna om att de trots allt är människor. Jag inser kolossalt väl att min röst i det sammanhanget är oerhört svag. Men jag vill ändå sysselsätta mig med det. Huvudpersonerna i dina filmer är ju väldigt ofta konstnärer. Det är väldigt ofta som just de här konstnärerna, antingen de kan vara cirkusdirektör, de kan vara magnetisörer, präster, målare, författare. De sviker, filmen handlar om deras svek, de är fulla av självförakt. Reflekterar det här på något sätt ditt självförakt som konstnär? Det är ju på det här sättet att vi som håller på med konst, om man nu ska uttrycka sig högtidligt, vi ska vara till för människorna. Alltså, vi är framsprungna ur ett behov, och vi ska alltså vara till för att spegla mänskliga komplikationer, beteenden och skeenden. Och vara andra människor till någon sorts hjälp eller någon sorts stöd eller uppbyggelse eller självprövning eller vad vi vill. Vi ska alltså verka i världen på ett eller annat sätt. Och jag tycker det att vi som konstnärer ofta sviker den här missionen. Därför att vi hamnar så lätt i någon form av egocentricitet, av autism, inkrökthet i oss själva. Och i det ögonblicket vi bara är till för vår egen skull, så tycker jag det att då sviker vi på något fruktansvärt sätt vår uppgift. Och då blir vi fullständigt utan betydelse. Då blir vi bara en pest, tycker jag. En sorts parasiter som existerar i sinnevärlden utan någon som helst mening. I det ögonblicket som vi inte fungerar i relation till andra människor. Sen mellan inspelningen och premiären på Skammen så har det ju hänt mycket i världen, sant? Hur upplever du det förhållandet? Ja, det är en sån enormt stor och komplicerad upplevelse. Så att den är väl svår att redovisa. Jag kan väl bara säga det att jag skulle nästan skämmas för vilken annan film som helst än just den här just nu. Den här kan jag släppa ifrån mig med en viss känsla av att den är någorlunda i takt med det som händer just nu. Det är på Fårö den här filmen ska spelas in. De första tagningarna görs på måndag. Och i den bondgård som Ingmar Bergman har byggt upp i Hammars samlar han idag sina favoritskådespelare Liv Ullmann, Max von Sydow och Gunnar Björnstrand, plus en ansenlig skara journalister för att lätta en smula på förlåten. Filmen ska heta Skammen, och den handlar om ett inbördeskrig, eller snarare om den tredje part som alltid råkar illa ut i krig. I det här fallet är det ett musikerpar spelat av Liv Ullmann och Max von Sydow.
De har dragit sig undan till den här ön som eventuellt kan vara Fårö, men som annars är en tillflyktsort bland många andra för folk på flykt undan kriget. Den fjärde stora rollen i den här filmen har Sigge Fürst, men han var för dagen upptagen på annat håll. Och sammanlagt är det ett arbetslag på 40 personer som Ingmar Bergman den här gången har samlat omkring sig. Försvarsmakten kommer att medverka, men från marinen fick Ingmar Bergman inte låna den ubåt han behöver. Så nu letar han efter en sån hos någon av de andra Östersjömakterna. Under 3 intensiva månader ska nu den här filmen bli till. Och jag frågade idag Ingmar Bergman om det är Vietnamkonflikten som bildar utgångspunkten. Ja, du vet, när vi talade sist med varandra så var det ju, då hade ju jag liksom börjat syssla alldeles med den här historien. Och det är klart att alla dessa krig där 2 stormakter drabbar ihop, så är det, kan man aldrig låta bli att identifiera sig med den här tredje parten som kommer i kläm emellan de stora. Det är den rädslan som vi väl allihopa bär med oss. Hur vi skulle bete oss, vad vi skulle gå med på inför hotet om fysiskt och psykiskt våld. Det här är alltså en ovanligt engagerad Bergman. Ja, alltså, engagerad är jag väl alltid, men man kan säga att engagemanget är av ett annat slag än vad det har varit tidigare. Det kan man möjligen säga. Du ska inte ha musik i den här filmen. Nej. Det är första gången där. Ja, det är faktiskt första gången. Varför? Jag tror jag gjorde någon film tidigare, Nära livet, den här gynekologiska utsvävningen. Men annars så har jag ju alltid haft musik med i mina filmer. Varför har du inte musik här? Nej, det passar inte alls. Det ska inte vara någon musik. Musiken är borta, den är slut. Finns inte längre. Det här blir en av dina dyraste filmer. Ja, det råkar bli det. Jag tycker alltid det är avskyvärt när filmerna springer upp. Jag tycker det känns skrämmande. Men samtidigt är det väldigt tryggt, förstår du, för jag har alla mina gamla fina medarbetare med mig som jag har jobbat ihop med alla år. Och jag vet att de hjälper mig på bästa sätt här. Du sa i våras att du höll på att orientera dig i ett nytt konstnärligt landskap. Har du hittat fram där? Det hoppas jag inte. Jag hoppas att kartlägger en liten bit i taget. Väldigt liten bit. Men jag strövar nog väldigt fritt i det där landskapet. Och njuter kolossalt av det. Och det är det landskapet som den här filmen spelar? Ja, den är i det landskapet. Och du vet, jag gör inte längre några planer för framtiden. Jag vill nu inte hålla på med... Jag ska göra någon film då och då. Kanske någon iscensättning om jag blir glad i teater igen då och då. Men jag gör inga planer längre. Du har slagit dig ner här på Fårö. Varför det? Jag bor här borta, 10 minuters väg härifrån. Jo, det är en del av det här, tror jag. Den här... att jag har tagit av i 90 graders vinkel. Därför att där när man bor i stan... Jag har slagit mig ner här definitivt. När man bor i stan så är det sånt väldigt bök och stök, och folk river och drar igen. Jag vill nu liksom komma till ro lite grann. Jag vill ha ett annat sätt att ladda upp mig på än jag har gjort tidigare. Jag vill gå ner i varv emellan. Det är så väldigt många böcker som jag har såna enorma hål i min bildning. Det är så väldigt mycket böcker som jag inte har läst. Jag har inte rest överhuvudtaget. Jag vill se mig omkring. Jag vill vara i fred. Det vill jag inte tidigare.